Our engines, please go back to Rasmussen on number 751, roger, turn right 318. We're maintaining heading right now, but we are trying to make a restart of the engines and make a slow turn to the left. Oh man, can I hold the höjden? Ja, nej. Ska han in till 19 kanske? Jag vet inte. Vi kan ta till vad som helst. Han håller på att starta om motorn här på 700. Han är 700 fot och land nu för. Ja, men det vet han. Har vi dragit närmet? Nej, visst det, men vi måste... Stockholm, Scandinavian 751, vi havererar i marken här. Han havererar.